bakom Viktor Andersson, men målvakten är med på dem. Det försöker. Galbavi med skott och mål! Ja. Matej Galbavi gör 1-0 efter 2 minuter och 12 sekunder när han skjuter lågt till vänster på Viktor Andersson, och vi har ledning för hemmalaget. Där är till Fabian Ilestedt. Ilestedt har 30 sekunder på sig och skakar framåt läge här för Nybro. Kommer Adam Persson och mål! 2-0 Nybro Vikings efter 4 minuter och 52 sekunder. Fabian Ilestedt hittar fram till Adam Persson som dunkar dit 2-0 för hemmalaget. Ja. Strömgren, Galbavi. Galbavi är mål! Den tar sig in. Jag trodde Viktor Andersson hade den, men vi har 3-0 till hemmalaget Nybro Vikings. Matej Galbavi via köksvägen. Till Rasmus Johansson som skjuter en mål! Där ringer det bakom Viktor Andersson igen. Rasmus Johansson med en farlig skott. Och vi har 4-0 till Nybro Vikings efter 6:57. Ja, Thomas. Anders Eriksson. Släpper den fint i mål. Anders Eriksson till Alexander Lundman, och då har vi reducerat här i Liljas Arena 1-4. Och det är den inlånade jättetalangen Alexander Lundman som hittar en lucka på Albin Andersson. Till Borg, vidare till Adam Persson, kommer Fabian Ilestedt. Ilestedt tillbaka till Persson, och det är mål! Det är Anton Sagerberg som är sist på den pucken efter en retur av Viktor Andersson. Samtidigt som vi ser att Viktor Andersson är svinförbannad när han slår klubban i ena stolpen. Men vi har 5-1, 12 och 51 in i den tredje perioden. Anton Sagerberg. Kan Erik Gustafsson komma här? Erik Gustafsson passar Otto Enell som lägger den i tombur, och vi har 6-1 till Nybro Vikings. Otto Henell får plussa på sitt målkonto, 18 och 12 i den tredje perioden.